Timmie? Nej, stanna. Ja. Bra fram. Höger. Nej! Bra. Där jag rätt då. Vänster. Fram. Höger. Fram. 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 Bra. Höger. Höger. Bra. Fram. Och vänster. Fram. Fram. Ja, det är det. Bra. Bara. Kom igen. Bra, fram. Kom igen. Fram. Bra, Timmie. Fram. Kom igen. Fram. Fram. Är det? Oj, ingen fara. Fram, Timmie. Kom igen, fram. Fram. Bra, duktig kille. Fram. Fram. Höger. Bra, rätt då. Sakta, sakta, sakta. Bra, till dig. Rätt då. Sakta, höger. Höger. Bra. Bra Timmie, rätt då. Vänster. Bra, duktig. Höger. Bra. Sakta, sakta, sakta. Stanna, stanna. Bra. Det var rätt. Duktig kille, då ska det se ut. Det var rätt då. Bra kille.